Happy Friday på everybody, eller kan man säga till everybody. Det är en lite lätt molnig fredagsmorgon, ganska tidigt. Jag har varit uppe sedan 6 för en gång, klockan är kring 8 nu. Där är det Barsebäck som skulle kunna ge oss billig el, men det har jag nämnt förut. Och där är väl någon sorts fraktfartyg. Jag tror inte det är en oljetanker, men där är i alla fall Köpenhamn. Klart och tydligt, och bron. Och här är jag på en brygga nere på Ribban, som vanligt. Många har undrat om jag går samma stråk varje dag. Nej, jag går ibland bort till småbåtshamnen där och tillbaks till Kallis eller T-bryggan. Ibland går jag ut på varenda brygga fram och tillbaks så att det inte ska bli långtråkigt. Och jag väntar bara på lite mer vår. Så ska det bli Pillammarna sen. Där kör jag mycket. Sen åker jag ut ibland till Bokskogen. Och en mängd andra ställen. Ibland är det golf och sådär, men jag har inte varit så mycket golf sista tiden. Men så är det nu i alla fall. Ska vi se vad den här bilen är ute efter att göra när jag filmar här. Kanske ingenting. Den kanske bara ska kolla någonting. Jag skulle vilja kommentera en person som skrev. Det har hänt förut faktiskt att någon har sagt att snurra inte så snabbt och vicka inte på mobilen och sådär. Men nu är det ju så, va. Det är ju det jag säger som ska vara intressant, om det nu är det. Inte exakt hur jag filmar. Jag är ingen filmare. Det här är ingen dokumentär om liksom hur hela läget ska se ut. Nu ska vi se. Ska han stänga av den här bryggan? Vänta lite bara. Ska vi se. Ska du stänga av här eller? Nej, jag bara för den. Okej, okay. Ja, det är bra. Ja, nej, det var bara ett stort hål i asfalten som skulle sätta någon skyddsband där så folk inte bryter benen. Också. Nu har jag inte det här stället med mig då som man kan... stativ heter det egentligen, va? Men även om jag hade haft det så hade jag ju hållit i det då, så det hade inte blivit mindre vickigt så här. Så att jag tycker att kommentaren var ganska knepig, för att prova och som sagt starta en egen kanal eller filma och hålla en mobil i handen samtidigt som du går i en viss hastighet så att det ska bli någon nytta med promenaden överhuvudtaget, då är det inte så lätt att göra det bättre. Och vill jag hålla en viss fart, då blir det snurrigt så här när man vänder sig. Samtidigt är det så att om jag står på samma ställe. Min kära morbror i Kalmar skrev också till mig så här: du är ingen vidare filmare. Du filmar samma sak och snurrar på mobilen. Det är så här att när man sitter och tar en fika. I det fallet på Kalmarhuset. Ja, jag kan ställa mobilen stilla. Mot en vägg eller rakt upp på solen. Men jag får ju ännu fler. Så vi kan väl säga så här då. En överväldigande majoritet säger: gud vad kul att se alla byggnader. Vad kul att se stranden och där du går. Och ena dagen är det sol och vår och nu är det vinter plötsligt. Även om Stig Lennart och Stig Sven och Stig Bengt och alla andra Stig säger till mig att det där är väl ingen jävla vinter. Det är ju för fan bara några droppar snö. Allt är tö. Så att, nej. Ni får hålla till godo, annars får ni göra som när jag lyssnar på vissa program. Lyssna precis nu på Sven Anér och Leif G.W. Persson om polisspåret. Det är säkert 20 år sedan jag var på tv. Och då, i alla fall om man är premiummedlem på YouTube, så kan man på mobilen klicka av skärmen och bara låta den ligga i fickan. Men, och lyssna genom en earpiece eller någonting. En örsnäcka eller vad ni vill kalla det. Trådlöst ljud eller med lurar med sladd, vad vet jag vad ni har. Om man inte har premium på YouTube, ja, då kan man ändå lägga ner den försiktigt i fickan eller någonstans så att den inte stängs av, det man vill lyssna på då.
Sen finns det ju alla världens radiokanaler också. Om man vill lyssna på radio när man är ute. Ibland lyssnar man bara på djur och natur. Måsar och gåsar och sådär, ni vet. Ja. Nej, så att det där. Den kritiken kan inte ta åt mig för att. Jag kan säga så spydigt som någon sa vid något för länge sedan. Ja, men det är sant ju. Det är ju min kanal. Jag gör ju vad tusan jag vill med den. Så att, så är det med den saken. De som vill titta. De som inte vill byta kanal. Skälet till att jag tycker om att gå och hålla mobilen så här, även om det är lite jobbigt ibland, det är för att tankarna kommer. Till exempel som efter gårdagens live. Och när man har sett andras program, andras kanaler. Och det är det som är hela poängen, att jag märker ju att kommentarerna är fantastiskt trevliga för det mesta. Och det gör ju såklart ingenting att någon påpekar, kan du göra det och det? Det är inte det jag menar, men nej, jag kan ju inte det i vissa lägen, som nu till exempel. Det går inte att lösa det på något annat sätt för mig. Jag går här och då blir det lite hoppigt och ryckigt. Det är till och med så att man kan få någon kommentar, det var ju länge sedan nu, men gud vad du snörvlar, är du förkyld? För det första undrar jag inte. För det första undrar jag ens vad frågan är till för. Nej, jag är inte förkyld, men ibland när man går ute och det är kall luft eller sådär, så kan man bli lite. Det kallas väl vintersnuva då. Jag vet inte vad det kallas, jag hittar bara på. Men jag är inte förkyld på något sätt, utan det blir lite rinnig näsa. Och går man samtidigt relativt raskt, som det så fint sägs, så blir man lite andfådd kanske. Eller åtminstone när man pratar kan det bli lite, lite flåsigt. Ja, det kan det bli. Får bli det helt enkelt. Vad ska jag göra? Återigen. Prova själv får du se. Ja, ja. En liten stund till då, tills vi kommer till nästa brygga. För nu är det fan kallt om händerna igen. Ni märker det med handskarna. Att det blir kallare när man håller handen uppe i luften. Okej, vad tänkte jag nu på? Ja, det var en bra live igår. Tack för det, ni som var med. Det var ju 550 nästan här. Som mest. Jag tycker det är bra siffror. Har märkt att det är bättre än de flesta kanaler. Lite skryt där, men faktiskt är det inte så många som kommer upp i den siffran live. Och det är bra. Det är inte bara för mig såklart. Det är gästerna. Igår var det kul att Lennart var med. Och ja, man har ju flera gäster på gång. Så det ska bli kul framöver. Och sådär. Sen är det då. Ibland har man inte kanske riktigt bestämt sig för ämnen. Och det var också någon som skrev i kommentarerna. Så missförstå mig fel, som många säger. Jag är jättetacksam för frågor och kommentarer. Var någon som skrev, glöm inte oss tittar och ta upp ämnen. Men ni ser det. Jag tycker faktiskt att jag är, om jag får skryta lite en gång till då. Jag är nog en av de få som lägger upp så mycket kommentarer på skärmen. Och tittar igenom och tar bort och lägger till fler och fler. Och sen om vi pratar om någonting, om man är mitt inne i en diskussion, då kan man inte plötsligt ta upp kanske ett annat ämne när någon frågar om det. Men man kan ta upp det till nästa gång, eller om det blir utrymme. Igår blev det ju massa snopp och snippskämt där på slutet. Men det får väl duga det med helt enkelt. Här är den här bunken, ja. Jag ser det på prenumerationsantalet också. Oj, där kommer en sån här snurr som någon inte gillar. Jag hade fel, jag hade inte bara 6 prenumeranter kvar till 4000. Jag hade ju nästan 100 kvar. Så jag har 3914 nu, tror jag, när man tittar på exakten. Det ser man ju bara när man loggar in, så att säga. Det kan man inte se. Det är bara 10-tal det ni ser. Tror jag i alla fall, som jag uppfattar. Så just nu är det alltså då en 85-86 kvar till att nå 4000. Så nu får ni skärpa er. Nu får ni ta fram telefon och datorer och mobiler och bara ringa folk. Ni måste ju bara gå in på TV Team Sweden och tryck på prenumerera-knappen. Ni måste ju följa bästa kanalen på YouTube. Vi får väl se hur många som gör det. Jag vet inte, det känns som en milstolpe. Som sagt, jag tycker jag borde ha haft 10, 20, 30 000 för länge sedan. Det är många som skriver det till mig också. Jag är skuggbannad så in i tusan. Jag vet inte vad jag gör för fel. Jag har skickat brev till Google. Jag har sagt och gjort allt möjligt. Jag har ändrat. Men de har ju lagt in någonting om de kanaler som de vill blocka. Men sista veckan här har 3 program blivit grönade. Och flera har blivit grönade
efter 3-7 dagars granskning. De är ju helt meningslösa, för de gröningarna räknar inte jag där, för att de är ju som sagt uppkäkade för länge sedan. Jag har lärt mig nu av, jag har nämnt det här förut, men många tydligen, i USA framförallt, spelar in sina program en hel vecka innan. Och så har de då program som de kör, som de lägger ut, laddar upp dem så kallat privat eller olistad. Och så väntar de in, om det blir gulat, att det blir grönat. Och då släpper de det. Då får de full effekt på det avsnittet. Sen däremellan gör de avsnitt rakt av. Samma dag eller dagen efter. Och struntar i att de blir gulade. Och då inte får in några luringar på AdSense då. Det är smart, men det är ju de som har hundratusentals, kanske åtminstone 50 000 upp. De vill ju inte losa potentiellt 30 till 200 000 kronor i månaden rätt in i fickan, vilket de hade gjort om de hade låtit allt bli gulat. Så skulle man göra det här bara för inkomsterna, då är det ju så man ska göra. Bara spela in en jäkla massa avsnitt och lägga ut dem, och så inte släppa dem offentligt förrän man har fått en mail om att nu är ditt program grönt och fint. Då får man ju full effekt på alla views. Ja, det är märkligt att de ska tramsa sådär. Varför har de inte ett system istället som går in och säger att ditt avsnitt blir gulat på grund av det här? Om du redigerar bort det så blir det inte gult. Men det gör de bara när det blir rödat, vilket jag tycker är extremt dåligt helt enkelt. För det är den bäst tekniska plattformen av alla. Rumble och Swebtube och allt vad de heter är inte ens nära YouTube. Men de är bättre på annat. Nu ska jag ta en liten break här ute och köra lite stretching och värma upp fingrarna, känner jag. Så får jag väl avsluta när jag går ut på T-bryggen sen. Det är ju den bryggen där. Ni ser bastubryggan där. Folk är redan ute och badar. Och se om vi hittar någon tok som kommer ur bastun. Många gamla kärringar också. Till och med yngre nu för tiden som jag ser. De klarar av sig näck och hoppar in men ut. Utan att basta. Det tycker jag är kaxigt. Jag har ju faktiskt sett jättemånga sådana här YouTube-forskare och läkare som jag följer som säger att det är oerhört nyttigt för hjärta och kärl, det här med vinterbad. Förr fick man ju höra att det var jättefarligt för hjärtat, precis som det skulle vara med smör och kött, så är det precis tvärtom. Och de säger också att man ska vänja sig vid det i duschen. Hur man än duschar, i vilken temperatur, så ska man köra kallare och kallare och kallare. Tills det nästan är iskallt i en minut innan man går ut. Så väcker man hjärnan och kärl och celler, och allting blir tydligen en höjdare. Ja, det är väl det. Man får prova det med. Tydligen ska man prova allting för att nå den maximala hälsan. Jag återkommer strax, eller i era ögon nu direkt. Tjena, tjena. Hej så länge. Hello everyone. Let me present to you TV Tim Sweden. A very kind and fun guy. Please subscribe to his channel, share, like and support via Swish. 0732771206. Sådär ja, då har man varit ute på T-bryggan, och visst var det några som badade där. Helt otroligt, två stycken som badade, och det var kallt sa de, men de var ju vana vid det. Ja, jo, det var några saker till här. Jag har fått flera mejl om det här med Bibeln. Det är ganska intressant. De flesta frågar inte efter att jag ska prata mer om religion eller om andra religioner, utan eller revolution eller någonting, utan Bibeln vill folk höra mer om. Det är ganska intressant. Och som jag brukar säga, mest för att skoja tillbaka lite, det är självklart ingen sagobok. Det är trams och nonsens de som säger det. Men det är ju ren okunskap, så att det spelar ingen roll. Jag är okunnig om många saker. Jag kan ju säga att det är helt meningslöst med cricket. Och så säger en indier till mig, eller en engelsman, att du förstår inte. Hade du satt dig in i reglerna, du tyckte det var väldigt intressant. Jag gjorde det med amerikansk fotboll och baseball. Och då, gisses, det är en helt annan sport, helt andra sporter, när man kan reglerna. Så är det ju. Bibeln är ju självklart intressant ur hur många perspektiv som helst. Man kan ju börja med historiska faktum. Man kan ju börja med att det finns en gud som säger vad han heter, som presenterar sig för människorna, som säger att vi är skapade till hans avbild. Det är därför vi är så smarta och intelligenta och kan göra saker, och vi kan skapa vi med och
kreatera helt enkelt. Det kan inte djuren. Så kan man ju tänka sig så här. De första fåglarna då, om det var evolution, bodde de ingenstans? Kunde de inte värpa sina ägg? Hur kunde de allting? Och delfinerna, utvecklar de sitt språk? Elefanterna, utvecklar de sitt språk? Varför har de begravningar och sörjer sina anhöriga som dör? Lärde de sig det med tiden? Och i sådana fall, hur kommunicerar de från början? Det är ju samma sak som de här dumheterna om att vi skulle komma från aporna. Jag säger dumheter för att det är samma roliga grej där. Jag ska komma till det strax. När man läser skapelseberättelsen och de första släkterna och fram till Noa och sen vidare då, så kan man ställa sig frågor som till exempel, vi säger att vi har 1000 apor, säger vi, bara för att ta det skojsiga exemplet. Okej, vi har 1000 apor. Det finns inga människor. Hur kommunicerar de då att vi här, vi 500, vi ska gå till höger och utvecklas vidare? Hittar ju på nu då, de ska ju då ha bara gjort det liksom av naturlig utveckling då, va? Men ändå, på kul. 500 går dit och utvecklas. Och hur lång tid tog det? Och när började de kommunicera? Och varför följde inte alla med? Och om de 500 utvecklades mot homo deo och till slut oss då, sapiens. Varför som sagt utvecklades inte alla apor? Var det bara vissa som gick till höger och hittade någon annan mat där? Eller var de plötsligt kunna tänka? Nej. Det som djuren har som är instinkt, det är planterat i dem. Gud förklarar att jag gav djuren instinkt för att de ska klara av sina specifika uppgifter för att överleva och till nytta och nöje för oss människan. Både till att det ska vara njutbart och fint och trevligt och kul, men också till föda. Medan vi är alltså skapade till Guds avbild. Och därigenom kunna kreatera, som jag skojsigt säger då. Tillverka saker som den här till exempel. Varför har inte aporna gjort en sån här? De tar några pinnar och snirklar ihop dem i träden. Och så åker de och hämtar lite fjäder och skit de hittar på marken. Och lägger det som tätning och sängar och vad de nu vill ha i sina små hus uppe i träden. Men tänk så här. Förändras det där? Blir det plötsligt fina kök och större vardagsrum och liksom som om du tittar i en lägenhet då. Eller ett hus kanske. På 1800-talet. Gå längre tillbaka om ni vill. Är det minigolfbanan? Den är inte så spelbar idag i och för sig. Eller ett hotell eller vad som helst. Kolla in hur det såg ut på 1700-talet, 1800-talet, 1900-talet och nu. Vad ser ni då? Jo, vi har lärt oss mer och mer och mer. För att vi kan använda vår hjärna till att tänka och skapa och hitta på grejer. Det kan inte göra. Deras byggnationer i träden är exakt likadana hela tiden. Det finns ingen utveckling någonstans. De lever på instinkt, punkt, slut, basta. Så nej. Går man vidare då i bibelstudierna och ser vad som har hänt då de senaste 6000 åren. Som Bibeln beskriver att människan har funnits på jorden. Alla som säger det här med evolutionen och vi har funnits i 100 000 år och miljoner år. Det är rena fabler, det är rena hittepå. Det är ingen som kan lägga fram ett enda bevis för överhuvudtaget. Tvärtom, benbitar och andra rester som kranium och ja, allt det här. Som ju kallas fossil, alltså fossila vittnesbörd som man säger. Alla de saknar den felande länken. Det finns ingen art hittad som är på väg att bli en annan art. Det finns bara arter med variationer inom samma art. Det lär man sig i Bibeln det med. Det behöver man inte Darwin eller någon annan bok till. Det är helt klart. Sen kan man i och för sig läsa, som jag har sagt, om den kambriska perioden. Den kambriska perioden visar att universum fanns, jorden fanns och så plötsligt, bang, kom allt liv. Allt växtliv, allt djurliv och till sist människan. Det ligger liksom inte kranium och skallar av människor under allt det här eller mitt i, utan i stort sett bara överst. Sen kommer vi in till läran då från Jesus. Många skriver, till och med de som sett att de är ateister, använder sig ändå av
a tooth for a tooth, en tand för en tand så att säga. Men det budskapet, det hade att göra med hur världen såg ut på den tiden. Det upphörde genom att Jesus kom till jorden och till slut offrade sitt liv för våra synder så att vi ska kunna få evigt liv. Som det var tänkt från början. Så som Adam och Eva hade det innan de fuckade upp så att säga. Vill man då veta mer om det här? Om hela den här läran, om hur det började, vad som hände och varför och vad som är på gång att hända. Ja, det finns ett enkelt sätt. Jag har försökt säga detta till många intresserade och många har sagt till mig, ja, jag ska göra det. Och några har sagt att de har gjort det. Ta en ny version av Bibeln, till exempel Bibel 2000 om ni är nöjda med den svenska versionen. Och så läser ni första och andra Moseboken. Eller läs första Moseboken fram tills att Noah och hans familj går ur arken. Det räcker som inledning. Då har ni grunden, skapelsen och alltihopa. Så kan ni gå ut på balkongen en kväll och titta upp. Eller om ni har en hus kan ni gå ut på er härliga tomt. Eller så tar ni en promenad och tittar på stjärnorna. När de syns lite bättre nu. Så tänker ni så här, varför finns Stora björn och Lilla björn och Karlavagnen och den stjärnan och den? Varför är de på samma plats varenda kväll? Ni ser samma formationer, ingenting förändras. Det är en superordning på allting. Den ordningen kommer inte från kaos. Den kommer inte från någonting. Den kommer från en intelligent kreatör. En smart skapare. Sen läser ni hela första Moseboken. Det tar inte lång tid. Då har ni del 1 så att säga i Nya Testamentet. Som handlar om Jesus och hans bergspredikan och när han talar om framtiden och vad som ska hända och vad som är räddningen för mänskligheten som inte är, givetvis, sataniska politiska system. Sen när man har läst den kan man läsa lite brev, Timoteus, man kan läsa lite allt möjligt, Paulus, man kan läsa delvis mer bara för att komma fram till Uppenbarelseboken. Och när man läser Uppenbarelseboken så kan ni komma tillbaka och ställa frågor. För den är invecklad. Men det är ganska enkelt om man jämför Uppenbarelseboken med vad profeterna säger i Gamla Testamentet. Jeremia, Jesaja, Daniel. När man kollar på vad de säger och när Jesus bekräftar de profeterna och hänvisar till dem. Och sen förstår man på Johannes på Patmos i Grekland där på den ön. År 96-98 eller vad det var när han fick den här synen av via Jesus då. Från Jesus via ängeln Gabriel. Och han skriver ner vad som ska hända i framtiden. Redan där dör Malsi. Det finns ingen Malsi därför att Gud skulle inte förklara för hela mänskligheten exakt vad som har hänt, exakt hur det ska gå till, hur människan ska leva. Och sen skulle samma ängel komma ner till en dåre som är pedo och säga helt andra saker för att förvirra människan. Det klassas, precis som alla andra religioner, under falsk religion. Den som har presenterat sig med namn och förklarar allting logiskt och som bevisligen har rätt i allt, för allting som sägs i Bibeln om framtiden har hänt. Inte en enda profetia har slagit in fel. Så det är bara att titta, hur många profetier är det kvar? Jag pratade med en person för några veckor sedan och sa, du sa ju till mig för 20-30 år sedan att en av de sista profetierna på jorden innan så kallat Harmageddon, domedagen, skulle vara att FN skulle få makten utav det angloamerikanska världsherraväldet. Det vill säga USA och England styr det mesta på jorden. Nu har vi gett en massa makt till WHO och de håller på att ge WHO ännu mer makt. Det kan vara ett steg i den riktningen, för att ingenting i våra politiska system visar att någonting bra är på gång. Så läs på. Kommer fler frågor. Säg vad ni vill, tro vad ni vill, men det är som texten säger. Den som letar ska hitta. Den som inte letar hittar inte. Ha en trevlig helg. Njut av bara farten, höll jag på att säga. Inte på engelska då, utan hastigheten. Och nu snurrar jag lite till och säger att skål och peace, love and understanding. Ni vet allt det där. Yeah.